Gunnarsson också. Isakast. Hade de jag tror... Dun. Nej, kom, jag kommer fan då. Nej, nej, vi isakastar den, nej. Oh! Nej, fan, alla har glitchpop. Ja. Förutom pickaxe. Vill du fyllrusha med Judge B? Jag ultar. Nej, ultar inte. Va? Han är lost. Va? Jag måste komma in nu. Du, vår cypher har den här OP-trippen här. Men när någon går in i den så står den inte redo och skjuta dem. Men så missar oh du God, din igen. Jag har en idé. Han är... Det här är inte silver, det här är inte... Bakom dig. Oh my... What? Är du lucky eller lucky? Nej, jag är fråga. Du. Men du... Lovar någon någonting. Jag tror jag kan få igenom min vägg här, om man kassar. Nu måste du stå... Jag kommer gå... Jag går fram lite. Gå fram och kasta eller vad? Nej, alltså... Det var ingen där. Någon stått här om helt fart. Varför är... Han stod ju för fan där, oh my god. Han skjuter bara i tårna också. Ska du stänga av? Ja. Vadå? Jag måste. Nu har han tagit upp Spike, en dammsugare. Han kommer inte ens... Ja. Double gaming. Double gaming med Judge. Fast vi börjar med att kasta en jävla... Double gaming! Jag flashar! Den jävla fuck han! Jag blir ny. Stå bara där. Det får jag då. Kom då. Kom då. Jag vet att du vill. Nej. Det där gör man inte. Okej. Har inte han wallhacks? Eller har han inte någon i det slag wallhacks? Jag vet inte. Han så redo på det där. Han så stel steg. You fucking